Jag har lagt märke till en oroväckande trend. Det är en trend som gör mig så djupt orolig att jag börjat motarbeta den. Det är inte ungdomar som har oskyddade samlag med varandra. Och det är inte heller alla snoriga bebisar som sitter bredvid oss på fiken. Utan det är något så trivialt som en mössa. Jacques Cousteau-mössan. En stickad mössa som verkar vara vinterns stora trend. Den sitter på alla coola killars huvuden. Ni vet, killar som älskar rodeo, som gärna köper en vindjacka för 20 000 kronor och som köper miljöfarliga tolvor på nätet. Och om ni undrar vad det är som gör mig så orolig så ska jag förklara. Så här är det. Vinterns yberheta mössa täcker inte öronen. Det är till och med så att den inte ska täcka öronen. Vi tar det en gång till. I vinter ska vi bära en mössa som inte täcker öronen. Elin Kling rekommenderar den till och med. Jag vet, det låter vansinnigt med något så icke-funktionellt. Men det är sant. Jag ser flera om dagen och de blir bara fler och fler mössbärarna. På ett trendigt magasin smygläsning förra månaden såg jag minst 10. Och när jag passerade kön till The Rumble, då såg jag till och med en småbarnsfar med en kostymmössa. Men då fick jag helt enkelt nog. Jag kunde inte hålla mig, utan gick fram och drog ner den över öronen på honom. Han blev inte så glad, men kanske lite varmare om öronen. Jag har hört talas om idiotiska trender förr. Jag tänker på kjol över byxorna, den där färgglada Wild Red t-shirten från i somras, city shorts. Men det här, det är något helt annat. Det är något jag inte kan acceptera.